Malte och så går han efter. Akta för strömmen nu, Anrik, bara. Sträck fram handen. Ut med fingrarna. Jag ska titta. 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 Ja, man ska ju inte mata hästarna ur hand då. Slänger på back. Oj. Sträck ut fingrarna. Kan inte ta dem. Titta också. Ann-Louise, man måste göra så med händerna. Så. Ja. Och nu lägger han emot där. Ja. Ja, vad mycket ström det är. Vill du också titta? Här. Det går. Vill du se? Och då ser man. Nej, du får slänga på backen. Det räcker det, för nu har vi fått hit dem. Ann-Louise, om du går uppåt där. Jag kan gå rätt för dig. Och gått i magen. Var närmare Ann-Louise. Att han inte nyser dig bara. Nej, han får inte vara som alltid. Det är bestämt. Han räddade mina fingrar. Han räddade mina fingrar. Kissa.